Hej allihopa och välkommen till en ny vlogg. Första månaden januari börjar närma sig sitt slut. Och jag hoppas att ni har haft en sån jävla bra start på året. Och att bara det blir bättre härifrån. Traditionellt är ett nytt år associerat med att man gör en del resets i sitt liv. Ser över sina visioner, sina rutiner. Vad är det man ska ta med sig in i det nya året och vad borde man egentligen bara lämna bakom sig for like forever. Jag har sett jättemånga göra den här trenden och på YouTube och så har jag också sett folk göra den på Instagram. Så jag kände också, men fan låt mig också göra en liten video om det här. Så idag tänkte jag gå igenom mina ins and outs och det kommer vara en natural hair edition. So let's do it! Så vi kan ju börja med att prata om mina ins. Första insen som jag har är mer värmefria lockar. Det är ju mer skonsamt att använda värmefria lockar för håret. Eftersom att ju mer värme du använder i håret desto mer slitet blir håret. Speciellt om du inte är van att använda värmeskydd. Och ifall du gör det väldigt ofta. Inte för att jag faktiskt brukar använda värme så mycket. Men jag tycker bara att det är en så bra grej att man kan göra lockar utan att använda värmeverktyg. Sen tycker jag även att det också är så himla praktiskt att göra värmefria lockar eftersom att man får verkligen en chans att lära känna sitt egna hår. Man lär sig också olika stylingknep och stylingtekniker. Det gynnar bara en på alla olika plan helt enkelt. Exempel på olika värmefria lockar är ju till exempel curlformers. Och så är det såna här olika hårspolar. Det är ju också verktyg som man kan använda för att göra värmefria lockar. Så ju större spolar du använder desto vågigare resultat får du. Och ifall du använder mindre spolar så får du ju mer krulligt eller lockigt resultat. De här redskapen som man använder för att göra värmefria lockar. De behöver man ofta bära över natten. Och sen vaknar du upp dagen efter och då kommer ju dina lockar vara set. Så det är en liten process, men jag tycker definitivt att den processen är så mycket bättre än att använda värmeverktyg och det är så mycket mer skonsamt på det. Så mer värmefria metoder för att skapa lockar. Bound to knots, braid out eller twist outs som också är olika sätt för att skapa värmefria lockar. Och det är också tekniker som sätter sig över natten. Så det tar en lite längre tid för att skapa den stilen. Men samtidigt så, som sagt, så är det mer skonsamt. Så det är punkt nummer 1 för mina ins i år. Då går vi vidare för nummer 2 för mina ins i år. Och det är mindre produkt i håret. Så när jag blev natural så fanns det så himla mycket information ute på nätet om att det här borde du använda i ditt hår. Du måste använda det där, du ska använda det där för att ge ditt hår maximal fukt. Det var verkligen så här någon oljebehandling innan tvätten, någon balsammetod, någon oljebehandling efter, någon leave-in-produkt, någon gel på det, någon mousse på det. Ja, men det är så mycket produkter som man ska ha i sin rutin och jag har bara känt att allt det där tynger ner mitt hår så himla mycket. Så att någonting som jag kommer ta med mig in i det här nya året, det är att använda mindre produkter i håret. För mig kommer det räcka att använda max 1 eller 2 produkter i min stylingrutin. Och vilka produkter jag kommer välja att använda, det kommer ju helt bero på vad det är för styling jag bestämmer mig för att gå till efter att jag har haft en wash day helt enkelt. Så det är punkt nummer 2 i mina ins, mindre produkter i håret. Till punkt nummer 3, mer skyddande hårstilar. Istället för att fixa om mitt hår varannan dag kommer jag bära en och samma hårstil i minst 2 veckor. Eller i alla fall tills nästa gång jag väljer att tvätta håret igen. Gör jag en sleek ponytail så kommer jag bära den tills nästa gång jag tvättar håret. Och självklart så är det ju alltid bra att sova med en sidensjal. För att minska så mycket friss som möjligt och att bevara hårstilen så långt det går.
lite knep som man kan göra för att upprätthålla frisyren. Och lägga vatten på eller bara kamma till det lite grann i framme. Men att försöka använda en och samma frisyr så långt det går för att inte orsaka håret för mycket onödig stress. Då kommer vi till punkt nummer 4 som är tålamod. Alltså tålamod, det är verkligen någonting som man bör ha med sig i bagaget om man är till exempel natural. Eller om man har ett speciellt hårmål som man vill uppnå, så behöver man verkligen ha tålamod. För som sagt, alltså, bron byggs inte på en dag. Eller vad man säger. Det är någonting man säger. Något sånt där säger man i alla fall, det där ordspråket. Ditt hår kommer inte heller byggas på en dag. Så att tålamod är jätteviktigt. Mitt mål är ju att ha långt hår, men självklart så kommer ju alltid alltså hårets hälsa i första hand. Jag kommer ihåg att när jag hade rakpermanentat hår så växte mitt hår aldrig längre än till typ slutet av halsen. Och jag tror ju att det är bara för att det var så himla svagt på grund av alla kemikalier som jag hade proppat in i håret. Så att det bara liksom bröts av sig själv. Och plus att jag hade inte så mycket kunskap om hur jag tar hand om mitt hår när det är rakpermanentat heller. Så jag tror inte jag klippte mig tillräckligt ofta eller gjorde de stegen som man behöver göra för att bevara ett långt rakpermanentat hår. Men nu när jag är naturlig och jag inte har några kemikalier i håret så vill jag verkligen att mitt hår ska växa så långt som möjligt. Och jag har ju också upptäckt att mitt hår växer mycket längre än vad det någonsin har gjort. Nu har jag ju hår till typ alltså så här BH-bandet eller någonting. Men jag skulle vilja ha hår till midjan. Så att ja, men då krävs det ju mycket tålamod. Och jag vet att det kommer ta flera år för mig att uppnå det resultatet. Så därför är tålamod någonting som jag kommer ta med mig in i 2024. Punkt nummer 5 då. Hårväxtframkallande kost. Jag vet inte om just den rubriken var så jävla bra. Men om i alla fall liksom friskt hårframkallande kost. Det innebär ju att jag vill äta bättre och som framkallar en bättre och mer hälsosam hårväxt. Jag kommer ihåg att förr i tiden när jag blev natural, och det här var ju kanske för över 10 år sedan, hur populärt det var att lägga en massa olika frukt och bär och grönsaker i håret för att det skulle gynna hårväxten. Och I'm not a hater. Jag använder ju många av de recepten än idag och jag tycker att de funkar ändå rätt bra. Vispgrädde är till exempel en grej som jag tycker är jättebra för en hemmagjord proteinbehandling, och avokado använder jag också ibland för att göra en mjukgörande inpackning som ni har sett om ni har kollat mina andra videos också. Men i år tänker jag att jag ska stoppa i mig maten istället för att lägga det på skallen helt enkelt. Och det vi proppar i oss, det är vad vi liksom är. Och äter vi bra och hälsosamma grejer så kommer det även gynna våran hud och vår hårväxt. Punkt nummer 6. Självförtroende. Den här delen är verkligen så viktig. Och speciellt om du planerar på att gå natural och du är jättevan med att till exempel ta rakt hår, eller om du är jättevan med att ha peruker hela tiden, eller om du är van med att ha alltså så här, hårextensions eller whatever, så är självförtroende en jättestor grej att jobba på. Jag själv vill ju bli mer självsäker på att bära mitt egna hår i mer av det naturliga stadiet. Jag vill liksom omfamna frissen, omfamna alltså krympningen om man ska säga så. När jag bär mitt hår i det naturliga stadiet så har jag ju en uppfattning om att det trasslar sig mycket lättare och att det blir mycket svårare för mig att reda ut håret när jag väl har en wash day. Men det är någonting som jag kommer att ta med mig in. Kunna bära mitt hår i mer det naturliga stadiet oavsett hur kort den kommer att vara eller hur frissigt den kommer att vara. Och att bära det i sitt naturliga stadie med självförtroende. Då kommer vi till sista punkten här för mina inseår, och det är inga onödiga kemikalier i håret. Jag vill bli mer medveten om vad jag lägger på hårbotten och jag vill veta vad mina produkter innehåller.
Och jag vill verkligen fokusera på att använda produkter som är mer åt det naturliga hållet. Inga onödiga kemikalier i mina produkter i år. Yes. Så det var mina ins för 2024. Då går vi vidare till mina outs. Så den första outsen som jag inte kommer att bringa med till 2024. Och helt ärligt, jag har faktiskt kastat den här för ett bra tag. Men jag tycker ändå att jag vill påminna mig själv och kanske inspirera någon annan där ute att inte ta med det här in i 2024. Balsammetoden. Alltså balsammetoden, det är verkligen någonting som jag höll på med så jäkla länge. Så himla länge. Det här är en riktig out. Igen när jag först blev natural så var det den här myten av att shampoo verkligen alltså strippar av håret från all fukt, från all produkt man har, och därför ska man inte använda shampoo. Så många tips var ju att man bara ska använda balsam för att behålla hårets fukt och för att håret ska vara så mjukt som möjligt och så hälsosamt som möjligt. Men rengör vi inte håret, vilket är shampoots största funktion, så innebär det att vi bara bygger på och inför en massa olika produkter som bara sätter sig på varandra och tynger ner håret. Så därför är det så viktigt att använda shampoo i din hårtvätt. Och jag till exempel tvättar inte håret varenda vecka. Jag tvättar håret alltså varannan vecka. Det händer ju att jag tvättar håret en gång i veckan också. Allt beror på hur mycket produkter jag har i håret och vad jag vill göra med håret. Vill jag göra en ny frisyr och jag har haft jättemycket gelé i håret till exempel i en hel vecka, då kan det hända att jag tvättar håret istället för att vänta tills att det går 2 veckor. Men det viktigaste är att använda shampoo när du väl tvättar håret om du vill rengöra håret på riktigt. Och så finns det ändå vissa shampoo som är lite mer skonsamma, som inte torkar ut håret extra mycket, som inte innehåller till exempel sulfater, de innehåller inte parabener och med mera. Det finns även schampon som är jättebra för att strippa av all onödig produkt som är lite svårare att få bort från håret, som till exempel silikoner. Och det är detox-schampon. Så det kan man också använda ifall man till exempel vill rengöra håret från onödiga produkter. Det som är grejen är att ju mer beläggning du tar bort från hårbotten, desto större chans har ditt hår att växa. Du ger håret en större chans att frodas om du rengör hårbotten regelbundet med shampoo. Så balsammetoden kastar vi åt helvete. Då går vi in till nummer 2. Fattar inte varför jag är så jävla glad när jag pratar om mina outs. Men det är väl säkert bara för att jag är så jävla glad. De här olika rutinerna och grejerna jag haft för mig kommer lämnas bakom mig, alltså från mig nu. Punkt nummer 2 i mina outs är inte jämföra min resa med någon annans resa. Så min hårresa är min personliga hårresa. Den kan inte jag jämföra med någon annans. Eftersom att alla hår är olika, alla har olika förutsättningar, alla har olika rutiner, olika gener spelar en jättestor roll i hur ditt hår väljer att bete sig. Fokusera inte på andra, hur andra hår ser ut, vad andra gör med sitt hår. Fokusera på ditt egna hår, och som jag sa i mina ins, ha tålamod med att lära känna ditt hår och ha tålamod med att nå dina personliga hårmål. Nummer 3. Vi lämnar bakom oss att byta hårstil och frisyr flera gånger i veckan. We will not do that anymore. Det är slut med det. Vi skapar en frisyr efter wash day och vi bevarar den frisyren tills nästa wash day. Eller i alla fall en vecka fram. Detta gör vi för att utsätta håret för mindre stress, skapa en bättre hårhälsa och för att vi ska ha mer tid för annat helt enkelt också. Låta det vara, låt det vila. Vi behöver inte hålla på med vårt hår hela tiden.
Vidare till punkt nummer 4 då. Det vi inte ska göra det här året är att lyssna för mycket på all information som finns där ute om ditt hår. Vad som funkar perfekt för dig kanske inte kommer funka perfekt för mig. Så gå din egna väg, lyssna på ditt egna hår, testa dig fram och lyssna inte för mycket på all information som finns där ute. För det är en djungel där ute av information och man blir nästan dum i huvudet om man ska ta alla tips och råd som finns där ute. Nummer 5 på den här listan. Och hörni, den här punkten är så himla viktig. Snälla, häll inte hett vatten över ditt naturliga hår när du försöker att fästa flätorna. För ni som bär flätor vet ju att vi doppar ofta våra toppar i kokande vatten för att då sluts ju håret och fäster sig. Men det man inte tänker på är att i vissa fall så råkar man även doppa sitt naturliga hår. Och då är risken stor att man faktiskt bränner sitt naturliga hår också. Och det vill man inte göra. Så om du flätar ditt hår själv och doppar ditt hår i vatten, se till att doppa till 2-3 cm innan ditt egna hår är. Och ifall du är hos en stylist och gör ditt hår, så var noga med att meddela att du inte vill att de ska råka doppa ditt naturliga hår i det hetta vattnet. Det är så himla skadligt och det är så himla onödigt också. För sen när du väl tar bort flätorna, då ser du bara en massa brännskador på ditt hår. I värsta fall så måste du klippa bort flera centimeter efter det för att få ett friskt hår igen. Det skippar vi 2024. Vi häller inte kokhett vatten på vårt naturliga hår. Period. Då är vi framme vid den sista punkten för mina outs 2024. Jag kommer inte att köpa nya produkter förrän jag har testat och använt de produkterna jag redan har hemma. Det är så himla onödigt. Vi köper så mycket grejer. Ja, men vi får tips härifrån, vi får tips därifrån. Och så helt plötsligt så bara köper vi det. Medan vi har en massa produkter som bara ligger och dammar i badrumsskåpet. Så mitt tips är att använd de produkterna du redan har. Testa dem och testa dem inte i en dag eller en vecka. För inget resultat kommer att komma på en dag eller en vecka. Testa de produkterna du har i minst en månad. 3-4 veckor. Så får du se hur ditt hår gillar produkten. Och då får du verkligen ge håret en ärlig chans att ge ett resultat. Liksom. Antingen blir det bra eller så blir det dåligt. Men då har du i alla fall testat det. Om du känner att mitt hår är supertorrt. Eller mitt hår är superhårt. Eller mitt hår är superelastiskt. Så kan du leta efter information för vad som kan hjälpa för en sån typ av stadie. Köp en produkt. Använd den produkten tills den är slut eller tills du verkligen får en känsla av att det funkar eller inte funkar. Sen även ifall du har massa produkter hemma som du känner att de här produkterna har jag testat och de passar inte mig. Eller de gör inte det som jag vill att mitt hår ska göra. Ja, men sälj dem. Eller ge bort dem till en vän eller en bekant som kanske är i behovet av den produkten. Men se till i alla fall att inte överkonsumera och köpa för mycket produkter. Se till att använda de produkterna du har innan du köper något nytt. Och verkligen ge produkten en ärlig chans. Så det var mina ins and outs för 2024. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Och kommentera gärna här nere vad era personliga ins and outs är för 2024. Och ja, that's it.